egentligen är uppbyggd. Så ja, jordarten eller marken eller sedimentet som vi brukar prata om. Och det tänkte jag göra genom att utgå från en slags generaliserad bild av hur man kan illustrera vad egentligen jordarten är och hur den ser ut inuti. Och då brukar man ta sig till sin hjälp för en sån här generaliserad bild som ett cirkeldiagram. I det här cirkeldiagrammet vill man då placera in beståndsdelarna som finns där, och för att göra det enkelt så brukar man prata om att jordarten består som av olika delar eller faser. Det är en fast fas eller fast del som då är mineralpartiklarna till exempel. Och sen har vi den här gasdelen som är framförallt luft. Och sen så är det den flytande delen som är vatten eller någonting som flyter i alla fall. Och då brukar man säga att den här jordarten den består till ungefär hälften av den här fasta delen. Och det är ju olika typer av mineralpartiklar, sten, grus, sand och så vidare, silt och andra partiklar. Och det är klart, kommer vi ner till lerstorlek, då blir det ju liksom lite mer komplicerat, för om det nu är så att grus och sand kanske håller någon slags stabilitet i sin kontakt med varandra som partiklar, så är det ju andra saker som gäller för en lerpartiklar. Där har vi ju kohesionskraft istället, men i den här generaliserade bilden får vi betrakta det som olika partiklar. Men det finns ju också en till del i den här delen som vi kallar för fast del. Och det är ju det som vi kan beteckna som en organisk del. Och den finns då mer eller mindre beroende på typ av jordart. Och den organiska delen, det är ju då framförallt till exempel växtdelar som är i förmultning, förna. Det kan vara torv och liknande som då inte är mineralpartiklar. Sen har vi den andra hälften. Om nu den fasta delen normalt sett är ungefär 49-50-51% av den här jordarten, så är den andra delen det som vi då betecknar som hålrummen mellan partiklarna. Och det kan ju beskrivas om vi tar liksom olika mineralpartiklar. Vi säger att vi har grus eller sand, och så ligger de här olika partiklarna mot varandra på det här sättet. Så har vi partikel mot partikel i den enklaste beskrivningen. Och däremellan så har vi hålrummen. Och i hålrummen så kan det finnas vatten. Och det kan finnas luft som helt enkelt rör sig i de här hålrummen. Och de här hålrummen kallar vi för porer. Så hälften då ungefär av själva markens uppbyggnad består då av porer. Och där har vi då det vi kan kalla för en gasdel. Och det som vi kan kalla för en flytande del. Vanligtvis så är ju gasdelen luft och den flytande delen är vatten. Och de fyller då alltså ut de här porerna, och de kan liksom finnas i olika mängd. Och när man då beskriver porerna så pratar man om porositet. Porositeten brukar man då ange till exempel i procent andel av den här volymen som nu den här hela systemet representerar. Så man har ett visst andel procent porer. Och det är porositeten och de här hålrummen som är väldigt viktiga för hur vatten och luft kan röra sig i marken. Och för att det här ska bli effektivt och inte vattnet ska bli stillastående i marken, så krävs det att porerna liksom hänger ihop som i kopplingar. Och den här kopplingen mellan porerna, den kallas för permeabilitet. Så porositeten anger hur mycket porer det finns, och det styr väldigt mycket hur mycket luft och vatten det finns. Och permeabiliteten
den styr liksom hur rörelsen av vatten och luft kan ske i marken. Har vi mycket vatten, till exempel om det har regnat mycket, då kan det finnas mer vatten i marken än luft. Torkar marken ut, då kan det bli tvärtom. Då kan det bli mer luft än vatten i stora delar av det här marksystemet då. Och olika typer av jordarter kommer att ha olika typer av porositet och permeabilitet som gör till exempel att vatten kan röra sig effektivare för exempelvis i grus och sand än vad det kan göra i lera. Sen kan man värt notera här också med tanke på att det finns en annan del i sammanhanget som handlar om markföroreningar och liknande. Och det är att normalt sett ska ju gasen i marken vara luft och vatten som är då den flytande. Men har vi en typ av föroreningssituation så kan det finnas både andra typer av gaser och andra typer av vätskor som rör sig i marken.